Det känns alltid så himla konstigt för mig när jag så här har haft en liten mindre paus i vloggandet. För då känns det ovant att vlogga. Jag blev som jag ändå hade förväntat mig. Jag blev sjuk. Idag är det fredag och hela den gångna veckan så har jag mest bara, ja, vilat väldigt mycket. Men det har också gjort att jag inte vloggade i tisdags, som jag alltid brukar göra. Jag är typ back on track nu igen. Det enda som är lite så här, alltså min röst är så förstörd. Så den låter lite roligt. Och jag har lite rinnande näsa, men annars så är jag frisk och glad. Alltså det här håret har inte blivit tvättat sen i lördags. Så att det är inte superfräscht och det är väldigt fettigt och jag behöver tvätta det. Jag lovar jag ska tvätta det ikväll. Jag brukar aldrig gå så här länge utan att tvätta håret. I vanliga fall för att det är inte bra för hårbotten. En sak som ni ska veta om mig, det är att jag har så här deo-beroende. Alltså jag kan inte gå någonstans utan att ta på mig deo. Jag måste ha deo på mig varenda dag. Det är så här tvångsgrej. Ibland kan jag ta på mig det liksom flera gånger för att jag typ inte kommer ihåg att jag har tagit på mig det innan. Och då känns det liksom som att okej, men då har jag inte tagit på mig någonting. Då måste jag ta på mig det igen. Och så liksom håller jag på så. Och så här har jag varit sen jag började använda deo när jag var typ 10 år gammal. Alltså jag ska inte ljuga, jag fryser ganska mycket i den här tröjan. Den är väldigt urringad och öppen. Som ni säkert vet så är jag en väldigt frusen människa. Jag fryser alltid oavsett tid på året, oavsett temperatur. Så även idag fryser jag. Men jag ska stå ut. Nu ska jag gå och hämta ett paket. Det är så jävla kallt. Alltså jag kommer knappt ihåg vad jag beställt. Och lådan är lite sönder så jag ska bara ta en bild ifall det fattas någonting. Ah, just det. Jag köpte nytt retinol för att jag har använt The Ordinary's retinol länge nu. Men det är snart slut. Och jag, alltså jag vet inte, alltså jag tycker om den men jag gillar inte riktigt konsistensen av den. Så ja, jag har velat testa en annan. Och den här har jag hört jättemycket bra om. Det är liksom så här bra pris och bla bla bla. Så jag tänkte, det här får bli mitt retinol som jag kommer använda för evigt. Det kommer från Geek & Gorgeous A-Game Retinol Serum. Jag har hört så mycket bra om det så jag litar på att det ska vara bra. Så jag köpte faktiskt 2 för att det var på extra pris och så har jag liksom typ ett år framåt och så behöver jag inte bry mig om det. För övrigt, mina naglar, så att de inte titta så här perfekt till Alla hjärtans dag. Det var liksom min inspiration när jag gjorde dem. Jag är så nöjd. Varje gång jag tittar ner på mina händer så blir jag så glad när jag ser mina naglar. Alltså så här, mitt mål med min hudvård nu framöver, det är att bara så här fortsätta använda det jag har. För jag har hittat produkter nu som funkar jättebra för min hud. Alltså jag är trött på så här, testa nytt. Jag är trött på att lägga pengar på hudvård och så här saker som egentligen inte är så jättenödvändigt. I allmänhet så är jag väldigt trött på att konsumera saker så jag försöker verkligen dra ner på det. Och istället för att så här handla ofta och typ köpa nya grejer och så här så vill jag hellre att så här kanske en gång om året göra ett stort inköp av saker jag använder. Köpa så att jag liksom har ett år framåt. Då också liksom kunna komma undan billigare och på det sättet liksom få ner månadskostnaderna för saker jag använder. Och det är också lättare att så här stoppa lite så här impulsköp. För ibland ni vet när man så här ska beställa online så kanske man, åh men jag behöver en body lotion. Och så för att komma upp i fri frakt behöver man lägga till någonting till. Och så handlar man någonting som man kanske egentligen inte så här behöver. Men man vill ändå ha det. Eller så
kanske de har något extra pris och man bara, åh, men den här hade jag velat testa ändå, det känns kul. Alltså så här, ni vet, det är ofta man köper onödiga saker som, alltså jag vill inte säga att det är så här, det är skit, för det kan fortfarande vara bra grejer, men det är inte det man vill ha i första hand. Det jag har bestämt mig för är att göra liksom de här årliga inköpen så att jag har, och sen så handlar jag inte sånt mer på resten av året, utan jag har hemma och jag har liksom, jag har räknat in den här utgiften i min budget, jag vet hur mycket det kostar och det är en engångskostnad och sen så behöver jag liksom inte tänka på det mer. Jag har liksom resten av min hudvård klar och färdig och inköpt. Det enda som fattades var liksom retinol, så nu har jag det. Det enda som jag så här behöver köpa, det är ja, men body lotion, för det har jag inte så här riktigt alltså på lager, för att jag brukar använda den från Lidl och den är så enkel att köpa när man ändå handlar mat och den är liksom aldrig så här på extra pris eller så här, så jag, ja, jag är okej med det. Och sen vad är det mer? Det var en sak jag tänkte på. Ja, skitsamma. Men en sak till som jag köpte på Meds, och det här är tips till alla er som behöver öronproppar på natten. Jag sover alltid med öronproppar för att jag har en man som snarkar extremt högt. Och alltså jag kan inte sova med honom om jag inte har öronproppar. Och de som jag tycker är bäst, det är de här silikonöronpropparna. Och när jag först köpte de här så fattade jag inte vad grejen var, för att jag hade fått tips om de här av någon av er. Och jag bara, alltså de här är helt värdelösa, jag fick inte in dem i öronen, de är alldeles för stora. Men det jag gör, det är att jag delar dem på mitten. Så jag tar en sån här plupp, delar på mitten och så sätter jag in i öronen. Och då funkar det jättebra. De går att använda ett tag. Alltså typ så här, 2 månader kan jag ha ett par liksom. Sen så har de liksom så här blivit för hårda och helt äckliga. Så då slänger jag dem och så tar jag nya. Man vill fortfarande att de ska vara lite så här, alltså att man kan typ forma dem. För att när man kan forma dem så kan man så här trycka till dem i örat. Så att det verkligen stänger ut allt ljud. Så det är verkligen tips om ni behöver öronproppar om nätterna. Jag har de här varenda natt. Även om jag inte sover med Sebbe så använder jag öronproppar. För jag är extremt ljudkänslig, så alltså så här, minsta lilla grej vaknar jag liksom av. Jag vaknar redan jättelätt på natten och vaknar flera gånger om natten och sånt här. Och om jag då inte har öronproppar så vaknar jag ännu fler gånger, så det är liksom, min sömn blir liksom totalt störd av allting runt omkring mig. Så jag kör hårt på öronproppar. Alltså jag var tvungen att ta på mig den här tjocktröjan för jag fryser så mycket. Men nu så ska vi göra någonting jättekul. Jag ska rensa avloppet. Måste flytta bränna. Ska du hjälpa mig, Siri? Men jag brukar göra så här att jag tar en bild på hur det ser ut innan jag börjar. Så att jag vet det. Så kan jag se sen hur allting ska sitta ihop, för annars glömmer jag det. Vi ska lossa på den här i alla fall. Alltså det här kommer vara så äckligt. Och vi ska lossa på denna. Jo. Jo, det är redan så äckligt. Och den var såklart full med vatten här. Åh, vad äckligt. Ja, vi kan redan börja här och... Ja, alltså det här är ju inte favoritsaken att göra. Men det, alltså det är inte så farligt tycker jag inte. När, alltså så här, när jag vet att det här är vi som har gjort det här. Det var väldigt äckligt när vi precis hade flyttat in här. Och jag behövde göra detta och jag visste att det var någon annans äckligheter som satt i rören. Jag ska se om jag kan... Så jag skulle vilja ta loss alltså typ hela det här röret och skölja rent det. Men... Alltså
Alltså det sitter som fan, så jag vet inte om jag vågar det faktiskt. Jag ska skruva loss den här grejen här uppe i vasken. Okej, det funkar inte med den. Jag har en ganska så här robust kökskniv, så ska vi se om det går. Alltså det är så här, det är flera som här i vårt hem som inte går att öppna, för att de är så gamla och blivit öppnade så många gånger, som är så uppslitna så det går liksom inte att få upp dem mer. Det är samma problem i köket. Så man kan liksom inte så här rengöra saker ordentligt. Jag kommer aldrig någonsin få upp den. Jag ska rengöra varje del för sig själv. Jag har tagit så här pink stuff. Det är bra. Det funkar ju typ till allt. Och så har jag tandborstar. För att det är lite enklare att rengöra. Man kommer åt på flera ställen med dessa. Sen senast vi såg så har jag ju hunnit vara lite sjuk. Men i senaste vloggen så pratade jag ju om att vi skulle ut och äta och sånt här. Och det var också i den vevan jag så här kände att jag började bli sjuk. För Sebbe hade ju varit sjuk. Och jag bara okej, men han har smittat mig. Och det gjorde han. Men vi var ute där på lördagen i alla fall. För att jag mådde bra där på morgonen. Så jag bara, ja men det är okej. Så vi var i Malmö. Vi firade till där. Och vi hade minst sagt en speciell upplevelse på restaurangen vi var på. Spännande service. Vi blev så här förolämpade av servitören ett flertal gånger. Men det är ju faktiskt såna upplevelser som man liksom kommer ihåg. Så vi kommer ju liksom aldrig glömma den gången. Vi hängde även med ut senare och tog en drink. Men vi åkte ändå hem ganska tidigt. Och de andra gick vidare. Men sen så här söndagen, jag mådde ändå bra. Men sen på måndagen så kände jag, okej, nu är jag jättesjuk. Så nu i veckan har jag liksom bara, ja men, försökt bli frisk. Oj. Så jag har sovit mycket, försökt sova längre, inte haft något alarm. Dock har det inte gått så bra, jag har inte kunnat somna. Jag har legat uppe sent på nätterna. Ni vet hur det är när man är sjuk och sånt här. Alltså så här, man behöver ju sova för att bli frisk, men det går ju inte. Så eftersom jag har varit sjuk har jag inte hunnit med allting som jag ska göra denna vecka. Jag behöver liksom ta igen lite vloggning, så jag ska vlogga imorgon. Men även fast jag har varit sjuk så har jag ändå haft en ganska produktiv vecka. För jag har ändå hunnit med ganska mycket redigering. Och jag hann med att förnya ett recept. Alltså sådana här saker som jag har skjutit upp på. Även fast jag har varit sjuk och det är mycket så här jobbgrejer som jag inte har hunnit med. Så har jag ändå fått en del gjort. Och jag har fått så här rensat i köket. För att vi har tänkt att vi ska köpa lite mer burkar och sånt här. Så att vi kan göra om förvaringen lite. För att vi har inte plats med våra grejer i köket, och köket är liksom som ett bombnedslag. Så vi behöver lite mer sådana saker så att vi får mer plats i skåp och liknande. Så det har jag sysslat med och försökt räkna ut hur mycket vi behöver köpa och så här. Och försökt göra plats i fler skåp. Sen har jag så här lite organiserat lite i walk-in closeten. Jag har tagit lite så här små saker. För alltså så här. Jag blir så himla rastlös när jag går hemma och är sjuk. Men jag tycker det är ganska skönt så här, för att i så här mitt vanliga liv så har jag, alltså så här, jag har aldrig tiden direkt till att bli rastlös, för att jag, alltså så här, jag jobbar i princip all min vakna tid i princip varenda dag i veckan. Och om jag inte jobbar så gör jag liksom någon annan aktivitet där jag liksom är typ är ute och träffar vänner eller träffar familj och liknande. Och då har man heller inte någon tid att bli rastlös. Att bli rastlös är någonting som är jätteviktigt, för det är när man är rastlös som man kommer få de bästa idéerna. Man behöver vara rastlös, man behöver ha tidigt i sitt liv där man bara så här, ja men man har tråkigt och man
vet inte vad man ska göra om man har tid att tänka och reflektera över saker och ting. Och det är alltid i de situationerna som jag så här får alla bra idéer som jag någonsin har haft. Och jag försöker att ha sån tid i veckorna annars, men det är jättesvårt att hinna med allting som jag vill göra. Så tyvärr blir det liksom inte så. Så därför är det så här bra ibland att man blir sjuk. För då får man den, alltså då har man inget annat val än att bli rastlös. Så ja, jag har fått bra idéer under den här tiden. Jag har varit taggad på att liksom komma tillbaks och köra igång och agera på idéerna som jag har fått. Så det har mest varit en positiv upplevelse. Alltså jag vet inte riktigt hur jag ska få det här rent. För eftersom jag inte kan ta loss den här grejen så kan jag inte riktigt komma åt här. Alltså jag kan inte få rent detta utan att jag får upp det. Alltså det jag tänker att jag ska göra, det är att alltså jag ska fan fela med det här. Alltså så här, jag kan inte göra det själv för att jag kan inte få upp det. Och jag har testat med flera olika verktyg som jag har. Testat med kniv och allting. Men alltså själva den här skruven som sitter här i den här grejen. Den är så jävla sliten så det är liksom ingenting tar fast på sidorna för att den är så uppsliten. För att den har blivit uppsliten så många gånger. Så jag kan liksom inte... Jag kan inte få bort den. Jag vet att så här, det ingår i att man ska rensa sitt avlopp själv. Men alltså jag kan liksom fysiskt inte göra det för att den här är sönder. Precis som allt annat i det här hemmet. Ja, och så får vi ha det så här. Vi har ju en till toalett. Så vi har ju en till vask som vi kan använda. Så det är ju inte så här hela världen. Så får det stå så här tills alltså de kan komma och i så fall fixa det. Det är det här som är ganska frustrerande med vårt hem är att så här, även när det är såna här små saker som man så här enkelt kan fixa själv så går de inte att fixa för att saker och ting är sönder till att börja med. Så det är så sönder så att det går inte att lösa det. Och så är det med tusentals saker i vår lägenhet. Och som ni vet, alltså jag har skickat en lista på allting som vi vill få fixat. Jag har fortfarande inte fått... Jag fick så här ett snabbt svar eftersom jag så här tog vidare det till högre upp. Och då fick jag ett svar om att de skulle titta på det. Och sen har jag inte fått någon som helst svar. Så jag ska snart mejla igen och fråga vad som händer. Jag ska handla idag senare ikväll. Det är inte så mycket folk i affären. Men det betyder att vi liksom är så här på allra sista dagen. Och ja, alltså vi har typ ingenting hemma. Vi har faktiskt pesto. Jag hade kunnat koka lite spaghetti och äta. Det är... Gourmetmåltiden är serverad. Jag hittade faktiskt lite tomater i kylskåpet som behövdes ätas upp. Så det blev faktiskt lite smålyxigt ändå. Alltså nu är hela min fucking dag förstörd. Alltså såhär, aj, vaktmästaren. Alltså såhär, vaktmästaren ringer till mig. Såhär, idiot förklarar mig och bara, man kan rengöra den underifrån om du gör så här. Har du provat med en sån här suggrej? Jag bara, jag har testat allting, jag har skurat av allting. Allting annat är rengjort, allting annat är rensat. Men själva stoppet sitter här uppe och jag får inte upp. Jag har försökt underifrån, jag har försökt med verktyg, jag har försökt skruva upp det, det går inte för att den är så sliten. Och han bara såhär, idiot förklarar mig. Han bara, ja, har du försökt med en smal liten borste? Han bara, har du försökt med en sån här rensare? Om det inte går uppifrån då får man göra det underifrån och då fungerar det. Och jag bara,
Gång på gång säger jag, jag har testat att göra det underifrån, jag kommer inte åt. Det hade varit hjälpsamt om jag hade fått bort det här låset som sitter här uppe. Vilket inte går för att det är så slitet, så jag kan inte rengöra grejerna. Och jag kan inte göra det underhållet jag ska göra själv. Jag kommer inte åt underifrån, stoppet försvinner inte. Och han bara fortsätter idiotförklara mig. Men alltså han var så jävla nedvärderande mot mig, så jag blev bara så fucking irriterad. Och liksom så här, jag sa det till honom, jag bara, jag är så trött att jag håller på att fela med saker hos er, och det enda svaret jag får är att jag inte får någon hjälp. Och jag sa också det, jag är så trött på att allting är så slitet i den här lägenheten, att jag inte kan göra något av under, för att han var väldigt såhär, han bara, du måste förebygga detta, du måste underhålla detta så det inte händer, du måste själv rensa det här, jag tänker inte städa det åt dig. Jag bara, nej, åh fan, jag vet att du inte ska göra det, jag vet att jag ska göra det själv, men jag kan inte göra det för att allting i vår lägenhet är så slitet, så det går inte att underhålla. Och han bara fortsätter att nedvärdera mig, och så, alltså till slut jag bara klickade honom, för jag blir så fucking arg. Alltså jag är så trött på alltså det här stället vi bor på. Alltså om jag hade bestämt helt själv så hade jag flyttat härifrån igår. Men nu är vi ju två personer som bor här och Sebbe vill absolut inte flytta. Alltså jävla idiot, helt ärligt. Alltså jag förstår inte hur man kan, alltså såhär, jag var inte otrevlig från början. Jag bara såhär förklarade vad som var fel, och när han sa att, ja men du måste göra det underifrån, jag har testat att göra det underifrån, det händer ingenting. Och sen så bara han såhär dumförklarar mig allting, bara upprepar det han har sagt innan typ 20 gånger så fort jag försöker förklara för honom varför det inte går. Klart som fan att jag kommer att bli arg och irriterad. Man kan liksom inte behandla en människa dåligt och förvänta sig att man inte reagerar. Alltså jag blir så och det är så här varenda gång jag felar med så mycket saker. Då började han bara, det är jag som får felar med, eller jag kan inte säga att du felar med någonting. Jag bara, men jag får fan putt här i typ 2,5 år. Jag vet ju själv hur mycket jag har felar med här. Och varje gång ni är här så säger ni, nej det kan inte vi fixa. Och han bara, jag har inte fått några felarmälningar. Jag bara, ja men då är det något fel på ert system. Eller så är det fel på dig att du är så jävla dum i huvudet så du inte kan se det. Det sa jag inte. Så otrevlig är jag inte. Men alltså, vad arg och irriterad jag blev. Alltså helt ärligt, jag ska skilja mig och så ska jag flytta till en egen lägenhet. Jag blev så ledsen över det också. För liksom så här, i grund och botten, den här lägenheten är jättefin. Vi bor i ett fint område, så här, jag trivs jättebra annars. Men alltså, det är så jävla mycket skit som inte fungerar. Och det är liksom så jävla tröttsamt att så här, när man försöker ta det vidare och bara, men alltså det här, det är någonting som är fel på det här. Att de bara så här dumförklarar en och bara, nej det gör vi inte. Alltså jag får panik, för liksom nu är det så mycket, alltså ni vet hur mycket problem vi har haft med ventilationen. Den fungerar fortfarande inte ordentligt. Fläkten, vi fick en ny fläktkåpa liksom, ja jättebra. Men det gör liksom inte ventilationen bättre, det är fortfarande så här. Att den inte fungerar. Vi har knappt någon rörelse på luft här inne. Det är liksom någonting som är fel. Och de vägrar liksom kolla upp det. Alla dörrar som är fucking sönder. Hela köket som är helt ruttet och mögligt och vattenskadat. Och spis som inte fungerar ordentligt. Och kylskåp som är sönder. Alltså det är så här, i varenda jävla rum är det saker som är sönder. Alltså jag blir bara så trött på det också. Alltså vi betalar nästan 11 000 kronor för den här jävla lägenheten. Och helt ärligt, man hade kunnat få någonting som typ är nybyggt för samma pris. Sen framförallt blir jag så fucking arg och irriterad på män som tror att de vet allting och tror att de är så jävla smarta och så här ska prata ner till en, precis som att man inte vet vad som är fel. Alltså
jag har väl gärna att tänka mig. Jag kan själv komma fram till varför det inte fungerar. Och om jag säger att det går inte att göra på det sättet. Ja men tro mig, jag har testat. Alltså, ska kia deras arbetsbil. Så nu måste jag övertala Sebbe att vi måste flytta härifrån. För att jag pallar inte med. Jag är trött på det här. Det är fan slut med det här. Jag orkar inte det här mer. Alltså så här, när man inte ens kan felanmäla de mest simpla sakerna någonsin. Och liksom så här. Nej, jag orkar inte ens ta upp allting som de också så här har gjort helt jävla konstigt här. Skit i det. Men alltså så här, jag pallar inte bo här med. Jag är så jävla trött på det. Jag vill bara så här, alltså snälla, är det för mycket begärt att bara ha en hyresvärd som liksom så här kan göra normalt underhåll? Alltså jag begär inte att så här, varje liten sak måste vara i tipptopp, men liksom så här, när man har saker som är på riktigt sönder, varför kan det inte fixas? Alltså förlåt, men hur svårt ska det vara? Alltså jag längtar till Sebbe kommer hem. För nu är jag på jättedåligt humör. Och han behöver göra mig glad. Mitt smink kanske är lite fult. För jag kanske grät några droppar. Några droppar? Någon stopp i 3 timmar? Nej! Så länge har det inte varit. Nej, jag vet inte. Men jag och Sebbe har i alla fall... Vi har sökt lite lägenheter som vi har hittat. Och vi har tagit det seriöst och faktiskt lagt in våra inkomstuppgifter. Har vi tur, så ska vi flytta. Och det är ju kul för er, för att ni gillar flyttbloggar och sånt där. Det är bättre för er än för oss. Ja. Faktiskt. Vi behöver stressa och gå igenom en flytt, vilket liksom är hemskt i sig. Och det är så stressigt och jobbigt, och alltså jag hatar att flytta. Men det är bra content. Men jag ska i alla fall passa på att så här också rensa innan. Så att vi inte tar med oss något skit och liknande. Så vi har ju flyttat några gånger nu. Så vi är ändå så här. Jag känner förra flytten var ändå smidig. Vi var duktiga på att packa ihop allting på ett bra sätt. Och... Förra flytten gick jag ju veckan. Ja, det är sant. Minus att Sebbe behövde bli sjukskriven. Så gick det bra. Okej, vad flyttar jag inte? Men om du tänker så här logistiskt, hur vi flyttade på grejerna, så jag var det... Inte, jag kommer inte ihåg någonting från den perioden. Nej, okej. Okay. Men jag som kommer ihåg tyckte ändå det var ganska fint ihop och packat. Men så kan det gå när man flyttar. Förhoppningsvis slipper vi en sådan händelse denna gången. Jag tar fullt ansvar för flytten och för att flytta på grejer. Det gick inte att tyda någonting faktiskt. Oj. Han har inte skrivit vad jag ska göra överhuvudtaget. Han har inte svarat. Nej, han har inte svarat på ett sms. Nej, alltså han har inte svarat alls. Nej. Mm. Man kan ju ta det, ja. Ja, jag kan få köpa något sånt starkt jag håller med eller köra med. Ja. Men det där är den parken. Ja. Ja. Fuck! Det är så satans kallt. Jag tror inte så här snön har hunnit lägga sig. Ja, det går att ta bort dem bara så här. Så skönt jag slipper. Skapa rutorna, det vill jag verkligen inte göra. Jag fick hjälp med att bära upp allting. För det blev ganska många påsar och så. Alltså jag körde hela vägen hem utan att sätta på lamporna. Och det är väldigt mörkt ute.
Så min hjärna är verkligen någon helt annanstans. Men så här, jag köpte massa saker på Lidl för att imorgon så ska jag spela in en video där jag äter bara mat från Lidl. Och det var ganska mycket som så här ska frysas. Så jag ska ta och lägga in det direkt så det inte hinner tina. Nyhet bland nudlar, va? Så här snabbnudlar. De här var helt veganska. Dock så är det biffsmak och kycklingsmak. Så jag är taggad på att se och testa vad de smakar. Jag köpte såna här müsli-bars. Lite såhär snacks på eftermiddagen när man dippar. Ja, ni kan se här. Lite blandat. Jag var på ICA Maxi, köpte chips till Sebbe. Köpte sån här som jag tänkte vi ska köra i vasken. Köpte en sån här till ugnen. Måste börja tänka på det nu. Och sen, alltså det är ju såhär semmelsäsong nu. Och alltså jag kan inte låta bli. Jag kan inte låta bli. Ska vi se hur man gör detta. Häll i tre matskedar. Häll omgående i en halv liter varmt vatten. Det är kanske en matsked. Så där har vi. Helvete. Det var inte nice. Här har vi varmt vatten. Som man skulle hälla på. Och sen så skulle man låta det stå i 15 minuter. Och sen så ska man spola avloppet med varmt vatten. Så hoppas vi att det kanske hjälper lite i alla fall. Bara så att det liksom så här, alltså i alla fall vattnet rinner ner. För just nu så stannar liksom vattnet kvar i vasken och vill inte rinna ner. För att det är något stopp här precis uppe. Jag hoppas verkligen att det här funkar i alla fall. Så att så här, man kan använda vasken som en normal människa. Sen skiter jag i resten. Vi får bara så här stå ut den sista tiden här. Alltså den här vloggen har verkligen inte blivit som jag hade tänkt mig. Men ja, alltså jag tappade det lite där med avloppet och det där samtalet. Alltså jag tycker bara det är väldigt jobbigt när man så här, för en konversation med en annan människa som bara försöker typ trycka ner en och får en att känna sig jättedum och så här, jag mår också dåligt över att jag liksom blir arg och upprörd, men sen samtidigt så är det sånt dumt jävla kvinnobeteende att känna så, för jag har all rätt i världen att bli upprörd och arg när någon liksom försöker nedvärdera mig och prata med mig som att jag är totalt dum i huvudet. Jag vet att jag liksom inte så här ska må dåligt av att jag säger till. Men jag gör det ändå. Det känns liksom inte bra. Jag vill inte vara otrevlig eller arg. Och sen så har jag bara så här, alltså efter det, alltså jag bara så här tappade. Alltså så här, alltså jag förstår om det är skitjobbigt att höra på när jag klagar på saker i lägenheten och så här. Och ja, men alltså det är bara jobbigt när man är mitt uppe i det liksom. Och jag tror också så här att det blir ännu jobbigare för mig eftersom jag är hemma så mycket. Allt jag gör är i princip i vårt hem. Det är här jag liksom jobbar. Alltså så här, hela mitt jobb hänger på att jag filmar
i den här lägenheten, att jag filmar när jag typ lagar mat, att jag filmar när jag städar, att jag filmar när jag inreder, alltså ni fattar, allt sånt där. Och ibland blir det lite svårt att göra de sakerna när typ allting håller på att falla samman och allting bara går sönder och allting inte fungerar och det är fel på allting och... Alltså bara en sån här sak som jag vet att väldigt många brukar kommentera på mina videos, att man tycker det är jobbigt att det hörs ett högt ljud, surrande ljud i bakgrunden. Och alltså det är vår ventilation, den hörs så extremt mycket. Och alltså ni är inte ensamma om att tycka det är jobbigt, jag tycker det är skitjobbigt. Men tänk då jag som går hemma i det här alltid och hör det här ljudet konstant, alltså så här, det är aldrig tyst. Och det är liksom vår ventilation som alltid låter så. Och om det blåser är det ännu värre. Men ja, som ni vet, det är inget fel på den. Så jag liksom så här, jag vill inget annat än att saker ska funka och att det ändå ska se något sådär okej ut runt omkring. Jag ska tvätta av detta, men jag ska göra det i duschen. Men en sak som vi har gjort nu som är så himla skönt. Alltså på grund av ventilationen och sånt så fick vi ju liksom så här beskrivning på att vi var tvungna att ha öppet alla fönster. Ha öppet på balkongen plus ha öppet båda balkongdörrarna. Redan innan det så har vi problemet med att det inte riktigt blir så varmt i vår lägenhet. Och om det då står öppet och ständigt är drag så blir det ännu kallare. Som idag har det varit, alltså, det har varit så kallt. Alltså jag fryser i bad här. Jag hade tjocktröja på mig innan. Och så här, Sebbe satt under typ tre filtar när han kom hem för att det var så kallt här. Och det har vi ju liksom så här fått till oss att vi ska göra för att ventilationen ska funka bättre. Men nu är det liksom så här, vi bara, fuck det. Nu har vi liksom så här bestämt oss för att vi ska flytta härifrån. Vi ska bara lyckas få en annan lägenhet. Så vi skiter i vad som händer här. Det, alltså, allt får lov att gå sönder. Vi bryr oss inte. Så idag var vi så här, vi stängde alla fönster, vi stängde alla dörrar. Så att vi i alla fall kan ha det liksom, jag vet inte. Får lov att ha typ 18 grader i vår lägenhet i alla fall. Slippa gå runt i iskyla liksom. Och det, alltså så här, redan nu. Vi stängde för någon timme sedan. Men redan nu så känner man hur det liksom inte är så här isande kallt. Och det är jätteskönt. Det här svider lite i ögonen. Vi sökte tre lägenheter. Men den ena vi tog bort vår intresseanmälan. För vi insåg att det kommer vara för lite plats. Så vi har två lägenheter nu som vi har sökt. Som vi båda så här, de båda två känner vi att de funkar för oss. Den ena vill vi ha lite mer än den andra för att planlösningen var lite bättre. Det var inglasad balkong, alltså en ganska stor inglasad balkong. Den var billigare i hyra. Så den vill vi helst ha. Vi är på köplats 4 där. Och sen så sökte vi ännu en som också så här. Alltså det funkar jättebra att bo i. Den var större kvadratmässigt men planlösningen var lite sämre. Vanlig balkong utan, alltså så här högst upp så ingenting ovanför balkongen så det blir svårt att näta in liksom. Så det är lite negativt för katterna liksom och det funkar. Annars liksom så här fin lägenhet, den var större än den andra, dock lite högre hyra, typ så här 12 000. Men det funkar liksom. Där är vi också på köplats 4. Så ni får väldigt gärna hålla tummarna för oss. Att vi lyckas hitta någonting. Vi hade ju faktiskt. Alltså innan vi fick den här lägenheten så var vi på köplats 16. Och vi var ändå de som fick den. Så ja, det kan finnas en chans att man lyckas. Så håll jättegärna tummarna för oss att vi, ja, hittar någonting. Jag ska i alla fall hålla tummarna. Hej.
Klockan har faktiskt hunnit bli typ nästan 11, så jag ska faktiskt ta och gå och lägga mig. Men missa inte min nästa vlogg, då ni får se all maten som jag köpte på Lidl idag. Men ni får ha det så jättebra, så ses vi i nästa vlogg. Hejdå!